Hallå, Gotland. Jag förstår inte. Får man vara? På en reklam. På en reklamfilm? Ja. För vad? På ett program? Ja. Vad vill du göra då? Dansa lite med Polen kanske? Det är vita brödet kinka! Kinka! Det är vita brödet kinka! Vilket riskokartryck ikväll! Gott folk! Kanonvalut! Det var roligt att höra, Fredrik. Ja, det här är ju skit.